dagens bruk kan video gå från fattig till medelklass till rik. Låt oss sätta igång. Hörrni, nu börjar vi här då. Vi är just nu fattig. Vi har inte kanske de bästa kläderna på oss, men vi är i alla fall glada. Så det är någonting. Det är ju liksom det viktigaste och sånt. Men sen har vi i alla fall en gitarr. Så att vi kan liksom, för planen så här, det är typ att jag ska spela musik och känna upp några slantar kanske. Så då kan vi liksom spela och sånt. Sen har jag även ett tält. Och så har jag sen även en sån här grej, så att vi kan skriva sig text på den. Då kan vi väl typ skriva jag är fattig. Sådär. Jag är fattig. Det blir bra. Det är inte någon här ute än, men jag börjar väl att spela någon trudelutt här, och så kanske det kommer någon och ge mig en slant. Ja, men titta, vi har någon som spelar fin musik här då. Och boom, så är det då första låten klar. Åh, det var så bra. Jag ser skylten också. Här har du lite pengar. Tack så mycket, vad snällt av dig. Nu hörni, så har vi lite pengar här. Då hade jag tänkt så här, nu är planen att jag ska gå in och köpa någon mat här då. Jag ska se hur mycket var jag fick. Jag fick 20 kronor, jo, men det borde ändå räcka till någonting. Det borde räcka med ett äpple. Eller jag tar någon banan istället. Jag tycker mer om banan. Och så tar vi en, kan ta en vatten. Eller cola tar vi. Så det är sådär. Och nu ska jag gå till campingen och slå upp mitt tält helt enkelt. Jag har ju ingen bil nu eller något sånt, för att vi lever fattigt just nu. Sen kommer vi leva i medelklass och sen rik. Då går vi till hit. Bort i alla fall, här borta har vi campingen. Det här, och det är jättebra, för vi har redan, ja men såna här saker. Och det här är ju helt gratis liksom. Nu är det ganska varmt ut, så nu vill jag inte ha något sånt här. Och så behöver jag inte elda någonting, jag har ingen marshmallows eller någonting sånt. Men det jag har, det är i alla fall ett tält. Tält har jag, och det är ju då det här tältet. Please help. Liksom, ja snälla hjälp mig. Och det är det liksom, nu har vi vårt tält uppe, så kan vi sova och ha det bra. Jag tar och äta min banan, gott. Och så dricka min dricka, sådär, nom. Jag är fortfarande lite hungrig, men vänta, jag kan ju ett fiskespö. Jag har ju inte råd med ett fiskespö, men jag kan göra ett fiskespö. Det går ju alltid att göra. Jag har lite tråd, tror jag. Ja, men precis, det har jag. Och sen måste vi ha en pinne också. Jag kan ta pinnen som har fallit ner från här. Vet du, pinnen som har fallit ner från trädet. Då ska jag nu gå och göra ett fiskespö. Då är det bara att knyta upp så där, så och så. Och så där, nu har vi ett fiskespö här som är gjort av en pinne och tråd. Och går vi hit bort och fiskar, jag tar nog och simmar ut hit så att vi kommer lite längre ut. Så, och så kastar jag iväg spöet, eller inte kastar jag iväg spöet, utan kastar jag iväg flötet. Kastar jag iväg spöet, det ska vi inte göra. Det nappar, oh my god, vänta. Och ett och två, ja, så, titta ni, yes, vi fick en fisk. Den är inte jättestor, men den är god, definitivt att äta. Okej, då kastar vi flötet, så, och så ska vi se, oh, yes, åh, vänta, jag tror jag har någon till napp. Alltså, det nappar så bra här, åh, en till fisk. Det här blir en perfekt måltid, hörrni. De här tar vi med oss till kampen och tillagar dem. Eller vänta, vi kan ju tillagar dem här, ser jag. Okej. Och så häller vi vatten över elden här. Det är viktigt att släcka elden när man går. Eller ja, det är sant, så kanske inte. Ja, jag vet inte. Men nu har jag ätit en god måltid här. Man kan liksom äta bra även fast att man inte har så mycket pengar. Och nu så ska vi ta och leva i medelklass här. Om jag hoppar ut här, då har jag nu min vanliga utstyrsel på mig, så att säga. Jag har liksom min linuströja, mina byxor och min hatt. Där då åker vi iväg, så ska jag åka till mitt hus nu. Och mitt hus har jag här uppe. Det är liksom ett väldigt fint hus faktiskt. Det är ett extremt fint hus. Så kan vi sen, just det, vi har en lekplats tillbaka också. Och nu är vi då inne. Nu har vi faktiskt ett hus. Nu har vi inte bara ett tält, så kan vi nu se på tv. Vi kan, jag känner mig jättebortskämd nu. Vi kan äta frukt, liksom frukt här. Vi har mat här inne. Vi behöver inte åka och handla någonting. Så då vill jag ta en, jag vill ta godis. Så jag vill ta en Reese's. Den tar vi i alla fall. Nom, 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 nom. Oh, fina katter.
katter och hundar. Eller en katt och en hund är det. Jag ska åka och se på bio nu hade jag tänkt. Det blir nice det faktiskt. Jag hoppar in så och så åker vi ut här nu. Jag ska se så. Så jag måste först åka och tanka bilen och se här. Eller ja, bion är ju det, men jag tankar här nu ändå. Det är lika. Det är så ska jag se vart jag hade mitt kort sen. Här har jag mitt kort. Så ska vi sen betala för bränslet också. Så där, okej, då ska jag se. Så det var 500 spänn kostade det. Så där. Så tar jag ut den. Och så åker jag nu och parkerar utanför bion. Det är så lagligt och så definitivt inte. Och vi krockar in där. Oj, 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 okej, vänta. Så, nu. Senare, en biljett, tack. Absolut, vill du ha popcorn eller något sånt till? Och just det, jo, en popcorn, tack. Och en stor dricka. Ja, popcorn och en dricka. Där blir det 100 kronor. Yes, absolut. Så där, varsågod. Så nice, det ska bli att se film nu här. Blue Kevin Under Siege. Det kan vara en jättebra film, verkligen. Och nu är vi i bion här, så inga kameror i bion tyvärr. Så vi ses när vi kommer ut igen. Och så där, och nu är bion färdig. Det var en riktigt bra film tycker jag. Då ska jag slänga det här. Så, och det där, så slänga skräpet. Det är viktigt. Nu ska jag åka och bada här. Det är sommar och sol och sånt. Så det passar jättebra. Jag parkerar här och så ska jag ta baden nu. Jag hoppar in i vattnet via trampolinen. Boom, nice. Ruschkana ner också. Ska vi se, klättra upp och åka ner. Boom, magflask typ. Blub, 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 blub. Vänta, jag ska se, kan vi hoppa ner i vattnet via en sån här? Det hade ju varit jättecoolt om man hade kunnat göra det. Jag måste bara få lite sats här nu. Om vi åker så. Det visste jag inte. Så ska jag gå upp här också. Typ så här jätteklassiskt. Försöka gå upp här och sen liksom försöka för alla andra. Fast det är ingen annan här nu, så det är lugnt. Boom, aj. Och nu så ska vi ta leva som en rik man i Brooklyn. Vänta, vad är det för snurr eller gungar de här gungarna fortfarande? Okej, finns det spöken i Brooklyn? Kanske. Jag ska börja med att gå och ta ut mitt sparkapital, eller inte allting såklart, men jag ska gå och ta ut lite pengar från banken, hade jag tänkt. Skedare, jag skulle vilja ta ut 500 000 kronor. 500 000 kronor, oj vad mycket. Okej, får jag se din information, tack. Absolut, här har du så, och mitt namn är Linus Spelar. 23984 Linus Spelar 3748 56. Okej, men bra, allting verkar stämma. Vet du, vänta här så går jag och hämtar ut dina pengar. Så där är ni, nu ska jag gå och äta mat. Och jag ska äta på Brookhavens fina ställe där borta. Men jag ska åka dit också. Det är väldigt fin bil. Jag ska åka dit med en rosa limousin. Här jättesnabb ska den vara. Eller vi ska slå igång turbo. Så där så kan vi åka ett varv runt här, tänker jag. Och liksom vad det för skoj skulle och så. Och flex och sånt. Så där, nu är vi framme till Brick Restaurant. Brookhavens fina restaurang. Parkera bra här. Jag är inte jättebra på att parkera i Brookhaven. Så det verkar väl ändå vara, ja, inte perfekt, men det fungerar för nu i alla fall. Ja, jag tar kött och så att jag cola till det. Absolut, jag berättade för kocken så kommer in mat alldeles strax. Så där, är det mat, min gode herre? Oh, tack så mycket. Oh, det ser jättegott ut. Jag stoppar ner det så. Oh, kött och patis. Oh ja, det här är supergott verkligen. Jag älskar restaurangen här, ja. Och just det, där är skolan också. Och sjukhuset. Och kyrkogården. Väldigt bra utsikt där, ja. Så där, nu ska jag ta och åka till mitt hus. Jag har Brookhavens lyxigaste hus vi ser. Precis, vi ser det härifrån också. Två garageporter också. Väldigt, väldigt bra. Så kör jag in här. Så där, väl ganska lång bil också. Och jag tänker nog, jag ska värma upp bastun här. För jag ska bastas lite senare. Så låg jag igång den. Och så ska jag stänga av lysen också. Eller jag kan ha på dem faktiskt. Jag ska gå och ta ett dopp först innan jag tar och badbass. Jag öppnar upp här också. Det är väldigt varmt. Och så vill jag öppna upp de här dörrarna också. Så
Så där, och så fin utsikt här över öarna och sånt och vattnet. Och ska se, jag ska hoppa upp här, så ska jag hoppa ner här nu och kanonkulan, boom, boom. Så där, nu ska jag gå och bada bastu här. Jag är in här så, och så in till bastun. Supernice alltså, det är, ja, det är väldigt nice att ha mycket pengar i Brookhaven. Ja, men tack så mycket för att ni tittade på Dagens Ljud när jag spelat som fattig, som medelklass och som rik i Brookhaven. Glöm inte bort att gilla videon, kommentera, prenumerera, allt sådär. Med det så säger jag hejdå.